Va? Nej, jag ska inte blogga idag. Simon, vad ligger backstage? Åh oh, jävlar, uns. Men hallå, vi går till backstage och lämnar det här. Uns. Ligger en bild? Nej, jag försöker filma. Hej allesammans och välkommen tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Idag är vi i Visby och det är TubeCon. Så att idag ska jag vlogga på TubeCon, mitt första stopp. Första TubeCon stopp, jag har inte varit med på något annat. Så det ska bli jävligt roligt. Jag behöver ta dig. Jag behöver ta dig. Jävlar ska du ska på Joel musik. Jag känner att det är. Jag fin. Ja! Gruppbild! Snart kommer jag bara. Oh my god, Manfreds rumpa på YouTube. Det är något vi aldrig har sett innan. Men nu ser jag dem. Hey everyone! Dimmet. Men jag har ju fått mat! Jag har inte ens behövt säga att jag vill ha mat och så får jag bara... Drömmen! Nej, jag behöver bestämma. Vart är lacken? Nej. Jo, tog det till mig? Ja. Nej, de kommer ut. Nej, jag sa att vi skulle ha. Man får den. Av en kille. Och det är umf. Och potatis. Det där var inte umf. Det är visst umf. Nej, sluta leka till. Han sa ju det. Du sa att det var stor köttbit. Ja, det där är egentligen... Är du vegetarian? Nej. Nej, varför vill du ha vegetarian? För jag äter det där det finns möjlighet. Umf! Oh my god, tabasco. Och det bränner in. Oh my god, tabasco. Kan vi dricka lite tabasco? Dricka tabasco. Oj jävlar, tänk vad jag gjort. Smaka lite. Jag tar lite så här. Smaka lite. Ta här på mig. Där vid dig. Ja. Vi ska visa dig. Vi ska... Nej, åh, fuck. Det bränner lite på mig. Jag kommer köra. Alltså, hur ser du att du filmar honom? Wreck. You were such a... Wreck. Vi sitter där jag. Börja googla hörni. Jag är så trött på att låta. Det kan inte hon vara på någon annan typ av fru. Men det här är hela dagen. Du vet det. Vloggar. Det är inte riktigt. Jag har flow. Nej. Vad ska vi göra då? Vi ska bara stå och posa. Kom då. Jag kommer filma. Okej, så nu är 10 minuter kvar tills det börjar och alla står och gör musicalis. Everywhere musicalis I see. Boom. Okej. Jocke. Jocke, hur långt är det kvar? Det är 15 minuter kvar. Ska vi se. 15. Jag ska nippelkvista med så det lägger mig av. Alltså jag får panik på mitt öga. Det bara ringer oss. Alla eyeliner bara ringer oss. Jag är väldigt så svart under hela ögat precis. Och jag får panik för det kliar. Och det svider. Och det rinner. Så fort jag går typ så börjar ögat bara bubbla upp. Så nu försöker jag se. Jag ser om jag är någon. Jag är ensam. Jag vill inte typ. Jag vågar inte kolla ut. Ja, det står massa människor. Jag vågar inte. Men ja. Jag ska försöka få det att sätta rinna. Åh, för panik. Ja! Hörni, kolla på min sida. Vi ska dansa. Vad är det här? Ja. Jag ska det. Säger du så? Jaha.
gråta. Men det är ju bara, folk som är ut. Okej, då har jag sa fanträff. Jag kan inte säga fanträff. Fanträff. En meet and greet. Om ungefär 20 minuter. Nej, nu är det till 8 minuter. Ja, för den har stannat. Okej. Ska jag bara... och här kan vi från vårt ordenklädesrum kan vi se Elise Mays. Ja, det är skitkul. Så här har Thomas och Felicia. Det är att det har börjat, så den börjar minska liksom. Mm. Och här är våran. Där har här vi bra lilla så. Ska man kolla på alla? Jo. Yeah. It's alright. It's a wild ride. Taking me high, put me on fire. When I'm with you, when I'm with you, when I'm with you, take me higher. Bring me mountains high, bring the deep. Då är vi och meet and greet över. En halvtimme tidigare än beräknat. Mm. Så nu ska vi få mat. Nu är många som är kvar här i helgen. Ja, det är många som har tagit. Ja, men det är inte konstigt. Vi kan börja börja 12. Jag gillar när det är lite mer tomt i arenan. Då kan man gå ut på golvet mer utan att det blir kaos. Ja. Okej, nu är vi tillbaka på hotellrummet efter en så lyckad TubeCon-dag. Och jag måste visa lite gulliga bilderna som jag och Sara tog. Och jag tog en bild på lite del av publiken. Kolla, där är Sara. Och där är publiken. Och det är så kul för att Jocke, alltså hela internet, står där bak. Och man sätter på hans brillor om man kollar riktigt nära. Men den gillar jag. Men vad fin. Så jag vill säga tack till alla er som kom idag och som tog bild med mig. Värmer mitt hjärta så mycket. Så om ni vill får ni jättegärna antingen DM bilden till mig på Twitter eller Instagram. Eller så får ni lägga upp den och tagga mig. Eller ja, det finns, eller de alternativen. Twitter, Instagram. Lägg upp bilden eller tagga mig. Eller så DM mig. Det får ni jättegärna göra. Så jag kan faktiskt avsluta denna dagen här. Gör min lilla bitch. Och sen så ska vi nu ut och festa. Eller vi ska ut och se vad vi ska ha att erbjuda. Så jag ska bara fräscha upp mig. Nytt läppstift, lite mer foundationpuder. Och byta tröja. För jag orkar inte ha på mig denna här. Så tack så jättemycket för att kolla på dagens vlogg. Och så ses vi nästa. Hejdå!